Vi tre får väl applådera. Tack så mycket. Tack så hemskt mycket. Hörrni, när jag hörde valet av låt så blev jag faktiskt lite förvånad. Varför blev det den här? Vem börjar? Jag slänger upp det. Nej, men det här är en klassisk svensk. Mm. Sommar, så många känner till den. Mm. Och vi kände att vi ville visa den från olika perspektiv. Att det här är, som Loreen pratade om, inkludering. Alltså, vi är här, många olika människor. Mitt modersmål är samiska och det klingar lika starkt i mitt hjärta som när du pratade om vad modersmål gör med en. Att man får känna igen sig, även om det inte är mainstream alltid. Mm. Lite så. Nej, och finskan för mig, den tar ju fram mina barndomskänslor med min mormor och morfar. Och morfar som var spelman. Och det händer någonting när man sjunger de här orden som man kan och som man förstår. Så tar tillbaks väldigt varma känslor. Så det är fint att få göra det här tillsammans. Liksom vända och vrida på allting. Men rätta mig om jag har fel, Lisa. Du brukar väl inte sjunga på finska? Nej, det här är andra gången. Andra gången? Ja. Men hur känns det i er? Att sjunga på, ja men exempelvis... Ja men som Loreen sa, att när man sjunger på någonting som tar fram en massa... Det blir på riktigt på något sätt, alltså verkligen som en urkänsla. Mm. Och det tycker jag, det blir när jag sjunger på finska. Och jag tycker, jag vet att mina uttal inte är perfekta. Och jag vet att inte jag säger när jag försöker prata att det blir rätt. Men jag vill verkligen, och jag tycker inte man ska vara så rädd alltid för att prova lite. Kör va. Verkligen. Den här salmen, den är ju starkt förknippad med sommaren. Hur många skolavslutningar har vi själva inte sjungit den på, till exempel? Men vad tycker ni gör en bra sommarvisa eller sommarlåt? Vad ska den
innehålla? Det är väl en kombination. Alltså, jag är lite, jag gillar ju bra, vackra texter. Jag gillar bra, vackra texter. Jag gillar bra, vackra texter. Jag hörde dig första gången. Ja, men såklart. Alltså, så att, som med den här låten så tycker jag det är en fantastisk lyrik. Så att, just visor tycker jag ska ha det. Och sen så de här gärna vemodiga melodierna tycker jag är väldigt vackert. Så ja, det är 2+1. Ett stort